Jeg har ikke sett noen Krampus. Han er alltid ute på nettene. Her er en lapp. Får ren. Han er sikkert ut med djuren. Ja, jeg har i alle fall lovet dere sista sjans. Sista sjans? Ok, da sista sjans. Du gjør så fort ned. Nå skal vi finne. Velkommen til dagens tevling Kan du barn? Dagens tevlande er farfar Frost. Även känd som den ryska julgubben. Han dras i en trojka av tre hästar. Sen har vi tomtenisse! Finns på många gårdar, speciellt i Sverige. Tar hand om djuren, folket och är ofta den enda som är vaken. Sen har vi Santa Claus! Egentligen från USA. Har 10 renar och den mest kända är Rudolf. Sen har vi Krampus. Han är från Mellaneuropa. Han är ganska unik. Och han slår och straffar barnen som inte har varit snälla. På julen? Det kommer inte att göra. Så det är inte riktigt tradition. Nej, nej. Men vad vet ni egentligen om barn? Det är underbart. Glada och viktiga till julen. Ja, det är ju de som gör julen helt fantastisk. Ja, det är ju inte julen som barnen som är till för julen, utan julen som är till för barnen. Barn för oljud. Barn luktar illa och är snoriga. Nej. Om man hänger upp den i julgranen. Så kan man slå dem. Nej, du kan inte säga sådär. Man ska inte skrämma barnen. Vem som helst kan vinna. Vi har en tävling kvar. Nu är det dags för Kan du barnen? Reglerna är enkla. Ni ska bara svara rätt på frågan. Den som först plingar, den får svara. Fråga 1. Om ett barn har tappat bort sig i skogen, vad gör du? Nisse? Utan att de ens hinner märka att de är borttappade. Ni förstår, jag är ute och smyger i skogen. Och så säger jag till mina vänner djuren att de ska leda dem rätt väg genom skogen. Fråga 2. Vem sjungs det om i låten som börjar Natten går tysta fjäll? Natten går tysta fjäll. Natten går tysta fjäll. Det är ju griseknoen som får i sig för mycket körsbär och blir konstig. Emil börjar gråta. Och griseknoen. Ida börjar gråta. Och jag, Ida, kom hit. Ida, kom en gång till. Han kan inte få vinna. Ja, vi tar fråga 3. Om ett barn är vegetarian och inte vill ha köttsoppa. Vad gör du? Jag vet. Frost? I Ryssland äter vi inte kött på julen. Det är tradition. Jag kan laga kutcha åt barnet. Jag kan komma till oss och äta. Fråga 4. Vad undrar den finska jultomten då han på julen bankar på dörren? Santa? Finns det några snälla barn här? Fråga 5. Sjung refrängen till låten som börjar så här. Ute faller snö, i spiltan blocken står. Krampus? Ute faller snö, i spiltan block. Mamma står. För på julen sjöng vi den. Mamma och pappa och jag. Och jag älskar att kramas och pussas. Och mamma sa att han ska heta Krampus. Krampus. Du är ganska söt nu. Jag måste säga det. Men kanske du borde besöka dem nu till jul. Ja. Ställningen innan Kan du barnen var lika mellan tomtarna. Kan det nu ha ändrats? Det är dagen före julafton. Vem kommer att bli årets topptomte? Vem har skrapat ihop flest poäng? Det avslöjas imorgon. Missa inte det!
Juryn har en natt på sig att gå igenom resultaten. För imorgon ska vi ha ett resultat. Vem blir topptomte 2016?